Det är så fint att vi finns i allt. Att du finns i allt. Att jag finns i allt. Du finns i vinden. Vinden som blåser. Vinden som blåser mot min kind. Du finns i elden. Elden som brinner. Lågan i mig. Lusten och passionen i dig. För mig. Träden som viskar. Vattnet som helar. Som rör sig. Som finns i dig. Vattnet som flödar. Som är mig. Jorden vi står på. Jorden som är vårt hem. Rikedom. Allt vi skapar. Allt vi gör syns. Materia. Materialet vi har skapat som syns. Vi gör allt nu. Vi är allt nu. Namaste.